Välkommen till Fågelholms kyrka. På denna plats, var det hedna plats med en vandringsled från Skara, Larv, Vedum, Fågelholm, Magra ut till Västerhavet. Tidigaste kyrkan var en träkyrka och liknande i Hedared, alltså en stavkyrka. Välkommen in i kyrkan. Vi kommer nu in i den äldsta delen utav kyrkan. Ni kan nu se på stenmurarna hur tjocka de var på 1100-talet. Norrsidan fanns inga fönster utan det var endast ljus ifrån söder. Alltså vi var rädda för den mörka sidan och därför fanns det inga fönster på norr. Vi fortsätter nu in i kyrkan och kommer in i den delen utav kyrkan som är byggd 1732. Där vi nu stannar, det är då slutet utav den gamla kyrkan och framöver så kom det nya koret till 1732. Våra äldsta inventarier är våran dopfunt. Klassiskt med den är att det är ifrån Västergötland här med liljestenar. Och även geten som levde i Yggdrasilträdet. De andra äldre inventarier vi har, det är våran Madonna. Före reformationen, alltså 1400-talet. Ytterligare våran predikstol från 1600-talet. Och baldakinen som är gjord utav en livstidsdömd fånge. Alltså en straffånge som heter Ola på Kolle. Framåt här då så har vi våran altartavla som härstammar från 1761 och skänkt utav ryttmästaren på Tegalunds eller kaptensboställe. Ytterligare inventarier här då, det är korset som ligger här in till uppgången till predikstolen. Ytterligare inventarier som vi har som är värdefulla att se, det är våran mässhake från 30-åriga kriget. Svenska armén intog Würzburgs biskopsdöme 1631 och fördes därifrån. En liknande mässhake finns i Härivad kyrka. Så troligtvis är det en krigsbyte när svenska hären intog staden. Vi kan ju vända oss och titta bakåt och se hur det såg ut då med den äldre delen utav kyrkan och den nya delen som syns ju kraftigt mot de tjocka och tunnare murarna. De största renoveringarna vi haft på kyrkan, det är sedan 1929 när våra gardiner togs fram. Kyrkan var helt vitkalkad på 1800-talet. Så hade vi även en stor renovering 2007. Ja, vi står nu framför klockstapel i Fågelholm. Som ni ser så är det kyrkan helt utan torn. Och den första klockstapeln låg i den sydvästra delen utav hörnet. Men sen på 1880-talet så flyttades klockstapeln fram hit. Vad jag nu har på mig, det är Fågelholms bygdedräkt. Den tog fram genom Fågelholms hembygdsförening och invigdes 1991. Vi avslutar nu besöket i Fågelholm med en liten film där ni ser åtskilliga fågelholmsdräkter i aktion.